Ja, Daniel, du har gått och blivit assistkung som Henok står och säger där borta. Hur känns det? Ja, det känns lite bra. Det känns som att jag har tagit vara på chansen när jag har fått den. Och det är alltid kul att komma med lite poäng. Du kanske inte värvades för att göra poängen, men det är inte illa när de kommer. Nej, precis. Det är väl lite... Det är inte så att jag går in i matchen och tänker att jag måste göra poäng, utan det jag bidrar med främst är väl att jag krigar på, som alla vet, visar hjärta, och sen när poängen kommer är det bara en bonus. Nu vill jag kanske sätta dit ett mål också, första målet på AIK. Hur känns det annars sådär? När du fick börja första matcherna, satt du på bänken, men nu har du kommit in och varit ordinarie nu i 6 matcher, va, om jag inte minns fel. Hur känns det i kroppen? Det känns jättebra. Nu den här senaste veckan har jag varit tajt med matchande. 3 matcher på en vecka och ändå känns benen pigga, så nu ser jag fram emot matchen på lördag och hoppas på att det kommer mycket publik. Ja, lite så här nu med 4 raka vinster så AIK har plötsligt gjort en historisk säsong. Vi har inte tagit fler poäng på de första 11 matcherna sedan år 2000. Och så är Örebro då, nu på lördag, sista matchen inför uppehållet. Vad kommer taktiken bli mot dem? Nej, men det vill fortsätta med det vi har börjat med. Sen får Rickard ta den här veckan och gå igenom små detaljer som är viktiga. Vi vet ju att Örebro är fruktansvärt bra det här året och är svåra att möta. Men när vi är på vår hemmaboll så ska vi... Ska försöka styra mer än vad vi gjort de tidigare matcherna och pressa på lite ännu mer och se till att sätta dit bollarna. Det är onsdag idag, så det är några dagar kvar. Familjeläktaren där vi tar in 5000 personer och det finns ungefär 200 biljetter kvar. Så det kan vara läge att göra första målet mot Södra och vinna familjernas hjärta och alla småbarnen. Exakt. Få imponera lite där på knattarna. Nej, men såklart, det skulle kännas underbart att göra sitt första mål och få det avklarat. Sen är det veckas ledigt. Har du några planer? Jag åker till landstället med farsan. Tror även att min syster följer med. Åker dit och fiska. Ta lite lugnt, slappna av. Det är de semestrarna som är de absolut skönaste, tror jag.